Då har vi Farida som sprang 82 hundradels sekund snabbare än Anna. Så jag tar de här 56,76 och sprang snabbare, då är det minus 0,82. Och vad blir det? Ja, jag har 56,76 och så ska jag dra bort 0,82. 6 subtraherat med 2, det är 4. 7 subtraherat med 8, det går nästan men inte riktigt, då måste vi låna 10. 17 subtraherat med 8, det blir en 9 kvar. 6, det blir 5 där, och 5 minus 0, det blir 5. Så svaret blir 55,94 sekunder. Så svar Farida sprang på 55,94 sekunder.